Pretty much, they sort of go hand in hand. And the Night Press Forever mentions the problems with reburial, being quite specific, because it's not required from the NICRA that the remains has to be reburied, but it's sort of the expected thing to do, and with that goes a lot of scientific research with it. Like, the scientific progress takes a great deal of damage in the river process. You summarize the number of do you like to summarize this number in a very short while ago? What it basically does is just negates that descendant community and descendant tribes, if they can be found, have first claim right for human remains and associated grave goods, especially if they consider it sacred objects. Try to use NACRA as another law to throw at their prosecution. You not only violate archaeological laws, but you're also breaking NACRA because of what you're holding in your possession. And then the drama comes, can we find the right group to give it back to? Can they agree? Can they, where do scientists come in, etc. So, there's us talking with our, friends over there. I think the consensus now is that it's a law with the intentions are very good, but it was made at a time before science and technology has really caught up or existed like it is today, which makes cases of the earlier repatriations under NACRA kind of a loss to science in that perspective, but a win from the tribe's perspective. But now, the big issue that tribes, universities, and law enforcement is talking about is how to make NACRA more criminally powerful, have more teeth when it comes to prosecuting people who violate it. Because universities and archaeology companies, etc., across the board, 100%, have to comply by NACRA. They have to have Native American monitors on sites. For any excavation of any time period, if a suspected or if an obvious or even suspected Native American burial is found, someone has to be there to watch the archaeologist work. Even if it turns out that burial is like a modern forensic case, they still, the law says a Native American monitor has to be present by whatever tribe can be identified as the most likely descendants. And as I was saying as well, that really depends how it's applied.
how it applies to archaeologists depends on where you are in the U.S. and what is the likely tribal group in your area that has claim on these sites. So from where I'm from, the one group that exists in the area today and claims all prehistoric and historic Native American sites under their right of descent, they have their own set of rules, but if you go to another part of the country, the tribe you'll work with there might be totally different as to what they allow under NACRA or not. And it can be very strict, it can be very lax. But again, I think the big issue that's going to have to be settled as time goes forward is how to make NACRA a stronger tool for prosecuting individuals doing grave robbery or commercial sale or those kind of things. That's, I kind of think, where that stands at the moment. Yeah. That is the rule for a longer term. If you do it, it's not for a longer term. Right. I was about to say, when we spoke Swedish earlier, we did come to that where the use of the documents, the logs that Norms we have, like you say, that they had teeth that you could actually use it in prosecution, is also something we see as a problem in Norway. Where, and problem is even. Probably because people don't know about it, and also because it isn't seen as judicial. Or, and so my point is more that we can see that problem or that need throughout the world. Right. It's very relevant right now. Can I intervene then? Yeah. Because my name is Dieter Etema, and I'm a scientist, and I'm also a pagan priest that holds rituals here every 8 times a year. And we have a society, it's sort of what you were talking about. We have indigenous Baltic Sea indigenous society, and we were a bit worried about what's going on here. And we haven't got any information. Are you involved in this? No, well, not in the excavation. We're from the same department. Okay. But we are a sister department to those who are taking care of the excavations here. Yeah. Okay. So. And it has been very hard to get information from these people. Everybody is waiting to give names and. Big, and I talked with that lady who is excavating that place, and she said that she was not concerned about the spirits that are sort of ancestors who are there, and she's just doing scientific work. And then we come into the question about paradigms: what is science? And spirituality is also science. And there are various theories about what it is. And if you have archaeologists that come here and treat spirituality as nothing, then it is very violent intervention. Yeah. Well, I mean, that's kind of the dynamic that we are actually talking about. That's you might have walked into a scene or a seminar here that actually discussed this from our education. This is divine. Yes. This is divine setting. So I mean, in a way, that's kind of, although we don't, we deal with the spiritual, religious side, not as such religious, but as a phenomenon that we as anthropologists are facing. So I hope to get some name with where I can lawfully have an interaction about. Yeah, we can do that. But shall we have a short break so that we can get our knees working again? And we'll be back in, say, 10 or so minutes or something. Yeah, or as long as somebody might walk there and back. And let's form the ring again after that. Okay. Is that okay? Yeah. Good. Oh,
Ja, precis. Nej, jag kommer inte att den tidigt igen. Låt mig snurra här, nu ska vi också öppna för det. Ah, you're the professor they are referring. Nej, jag checkar lite. Visst pratar du svenska? Ja, det gör jag. Ja, nej, alltså, det där, nej, vi har ju... Det var någon professor de sa som var här. Jag är professor i osteoarkeologi vid institutionen. Just det, det är du. Men jag har ju inte sino. Här är ju länsstyrelsen med, Stockholms universitet är med. Det finns en informationsskylt där som beskriver liksom seminariegrävningar som sådant. Ja. Men i varje fall, du heter? Jan Storå. Jan Stor. Storå. Å. Ja. Vilket namn, jättehäftigt. Det låter ju också magiskt. Är det så här? Förlåt. Jag ska försöka. Bra. Så. Ja, och osteoarkeologi. Okej, ja, men jag hittar det. Ja. Men Jan Storå, ja? Jan Storå, ja, okay. Precis. Och hur når jag dig? Till... telefon, jag är nästan aldrig på mitt kontor, så egentligen är det jan.stora. Så ska vi lägga fram e-mail. Men man hittar säkert dig också, eller? Ja, jag finns på SJ som Jan Stora. Jan.stora, ja. Jan.stora. Och SU, eller? SU. Nej, OFL. OFL. .su. Så här. Nej. Det ändrade sig. Det är slutet jag bara skriver. Toppen. Tack så jättemycket att få ett kontakt i varje fall. Vi gör ju varje maj har vi en utrymning för våra studenter. Där vi tränar dem i... Här är ju faktiskt en arkeologisk grundkurs som gräver första gången arkeologiskt. Mm. Och så är här en lite längre hundarkeologer som gräver. Och jag tror att du ska kontakta Anna Röst på länsstyrelsen. Okej. Okay. Anna Röst har någon typ av länk till det här. Ja, och det här forskningsprojektet eller den här liksom verksamheten nu tangerar ju liksom en vision av att lära oss om det här stället. Det kan ju bli väldigt bra. Jag kan nog säkert förstå att det du finner viktigt här i detta landskap faller ofta utanför vår vetenskapliga och vår arkeologiska samtal. Men jag skulle tycka att som arkeolog så sysslar vi ju med tankarna under förhistorien och de vill vi ju kan åter. Du ta av dig glasögonen? Jag ser inte dig. Nej, alltså, tänker man så, okay. Så tror jag ändå liksom att här finns, alltså, det är den där som vi stör platsen. Jag tror vi kan ha lite svårt att hitta någon dialog, men jag tror ändå kanske att vi förstår som för de som var här och som använde platsen då. Det är liksom coolt. Jag skulle vilja se er planering helt enkelt. Hur allvarlig är det här ingripandet? Ja. Och det ena är ju klart att det är ju inte urfolks människors andliga människor som kommer utföra det. Nej, precis. Även det är ju lite läskigt. Precis. Det är ju en annan kultur, och ifall det är romar, ifall det är romerska imperiet globala som har den här utgrävningen, även i bakgrunden så är det också väldigt läskigt. Och vi har ju läget där vi inte har ett enda kapell i hela Sverige. Precis. Och på platsen där det stod kapellet så finns ju mormonkyrka. Okej, jag kan inte den här regionen. Så är det. Ja, okej. Och det är höga rangs mormonkyrka som är byggt där. Vi är i så skör läge som försöker återliva det här stället. Och det vore bra ifall vi fick något samarbete. Det kanske komma på någon planeringsmöte och så. Men jag tänker att det borde ju finnas... Nu ska vi se, var är du kom därifrån? Men alltså,
jag såg, när jag kom så såg jag i alla fall en, någon typ av papper som visar Stockholms länsmuseum och Stockholms universitet utför den här grävningen. Fanns det på skylten där? Där på den skylten, där borta. Där kom jag gående i morse och satte det där. Okay. Det är väl liksom... Okay. Tjena! Vi kom på, vi är faktiskt intresserade av vad ni gör här. För att vi har ett publikt projekt som jobbar med hela gravfältet. Ja, men tack och lov! Ja. Det blev jag verkligen skrämd nu. Ifall ni vill på något... För då kan vi ja, vi vill ju delta och samarbeta så det blir riktigt bra. Mm. För då kan vi ju... För vi har ett projekt som vi har just påbörjat. Mm. Med som handlar om liksom hur olika grupper brukar gravfältet. Mm. Om ni skulle vara intresserade av att... Och det kommer ju inte att vara så mycket... Det är sin linda och första året kommer det vara väldigt precis, lite. Vi bara håller på. Vi samlar in lite och kollar vad som finns. Mm. Vad som... Men hur ska vi samstråla då? Vi gör ju mest från liksom... Ja. Och hur kommer vi kunna... Det är Tina som är projektledare för det. Precis. Är det du som är Tina? Ja, jag heter Tina. Hej. Jag jobbar också på... Vi har ju Östers och urfolksting, heter föreningen. Okej. Okay. Östers urfolksting. Östers urfolks. Har ni en hemsida? Ja. Ja. Loveorder.info. Okej. Okay. Vänta, jag skriver upp det. För då kan vi ju ta kontakt med er via den. Går det bra? Ja, absolut. Det finns e-post där. Ja. Vi måste se. Det låter bra. Mm. För Tina är bättre att ha kontakt med angående det än vad jag är. För jag är ju ren arkeolog. Ja. Vad heter den? Loveorder. Love, som är engelska. Mm. Det är på engelska för det är ju alla länder runt Östersjön. Mm. Men det här är ju... Loveorder och där. Info. Och det, då kommer man till den sidan. Mm. Perfekt. Och där finns både föreningen och stiftelsen. Mm. Representerade där, ja. Så kan vi... Ja. Och Tina, du är från... Jag är från Stockholms län, så jag är också arkeolog. Ja, ja. Men vi jobbar ju med publikt projekt också. Och du är också från museet? Ja. Precis, ja, vi är kollegor. Så vi är ingen från, Janne är från universitetet, han ser ju. Så vi ville bara närvara och försöka få så att det här arbetet inte förstör den spirituella verkligheten här. Mm. För det här är ju en av väldigt få urfolksställen i hela Östersjöregionen. Mm. Och som ni förstår, på urfolkskapellets plats står mormonkyrka. Jaha, okej. Okay. Förstår du vad vi har att göra med? Mormonkyrkan, var har du den då? Jag vet inte ens var den ligger. Den ligger i Västra Haninge. Aha, okay. Den vid kyrkan, mitt emot kyrkan. Det är ditt, okay. Den här stigarna leder. Ja, det är den där man grävde boplatsen för den. Okej, okay. Ja, jag förstår. Okay. Ja. Ja. Och det finns ju inte ett enda urfolkskapell i hela Sverige. Och vår förening jobbar med att ändra på det. Okay. Och vi börjar härifrån, för här var det inte ockuperat än. Här lär det aldrig bebyggas. Genom den här arkeologiska undersökningen kan ju det bli sabbat också. För det kan hända att ni ändå får order av Romarkyrkan som har ordning här. Det är 10 000 församlingar av Svenska kyrkan, det är ju inte urfolkskyrkan. Men att de skulle bygga här? Nej, men de kan ju leda det här. De har ju pengar. Leda vad? Jag vet inte, de har en massa olika. Ni kan nog vara lugna här. Här kommer att vara lugnt. Det kommer aldrig att byggas här. I alla fall i vår livstid tror jag vi kan fredag, säga. Det är fredag. Ja, det är fredag. Så ni kan känna er. Inte bara det, det kan ju vara diverse ritualer som de kan börja bedriva här för att förstöra stället. De har ju till och med barnamordsritualer. Det är Ninth Circle of Rome som utförde nu i Valborg också. Det är massa satanism som pågår inom Romarkyrkan och den har just nu Svenska kyrkan. Vad är det ni gör när ni är här? Hur många är ni? Vi bara sjunger och... Vi röset. Ni är vi röset. Och slår trummor och håller kontakt med förfäderna. Mm. Och börjar verkligen spirituellt utöva... Rebirth of sacred culture, of love, peace and understanding. Men upplever ni, eller får ni kontakt med dem? Vad får ni information liksom? Eller hur funkar det? Det funkar helt enkelt att man
att man kommer in i tonen, divine tone, och börjar utöva the divine culture of love. Och den har ju försvunnit. Vi lever i dödskulturen just nu. Som du vet, korset står en... och alla ska skrämmas och alla ska bli sådär. Och det är förskräckligt hur samhället har blivit. Och det är jätteviktigt det vi gör. Och vi, det är fantastiskt att ni är här. Ja, bara, bra att ni bara tycker vi, det, att ni inte stör. Bara vi får ihop det. Mm. Att vi kommer det kommer vi göra. Det kommer vi göra, absolut. Och vi är ju här, vi försvinner ju nästa vecka. Och det är inte meningen att allt ska hämtas härifrån till museet. Nej, det är... Nej, det kommer det inte. Kommer inte. Det går inte, så det gör vi inte. Det är en form av skräck. Jaha, okej. För här ska det finnas. Ja, det kommer, det kommer aldrig... Här ska det finnas deras det kommer inte att försvinna. Och deras ben. Det kommer inte att Nej, för att om man ska vara lite så här krass och torr och tråkig och byråkratisk så är det ju en skyddad fornlämning. Ja. Så den man får inte in. Göra ingrepp här, alltså man får inte bygga något, man får inte göra någonting. Det ska men vara den här inte levande. Den har inte varit levande. Det beror nog på vem det, religionen har varit rätt totalitär. Och den på den här har, platsen? Ja, den har gått över rejält här. Va? Men det finns inte samfund som håller på här. Urkulturen. Det finns inga domare som står i domarringar. Men det håller vi på också att ändra på. För att få tillbaka makten i Sverige, urfolk, är helt diskriminerade här. Då måste vi börja göra domarringar här. Göra domarringar? Hur menar du då rent praktiskt? Praktiskt. Och om ni ser, det är många domarringar här. Det är inte bara en. Ja, det är ju gravar. Det tror du. Men... det finns annan hypotes. Att här kan det funnits en alltingsplats för hela regionen, stor region. Att de här domarringar kanske var en domarring för varje region de samlades här. Och då skulle de bestämma saker i vårt rike. Och den som hade i mitten hört domarna tala, sen samlades de mittersta i egen ring och beslöt slut ändan av en stor region. Återagerar ni det? Är ni liksom, ni gör sådana? Vi försöker tänka så, för just nu är vi ju i fruktansvärt läge när de försöker skapa tredje världskriget och det pågår redan i många länder. Och på andra sidan eftersom det är stor misär. Det är, 1 miljon har lämnat landet på grund av bankockupationen. Och då är urfolk väldigt viktiga. För vi har rätt att stå i domarring och bestämma. Och vi har Declaration of Rights of Indigenous People. Ja. Det är lite det som är fint. Att alla, vad man än tror och tycker, så får man ju vara. Men det är inte så fint i rättegångssalen, ska du veta. I Sverige, om du går till domstol, de totalt struntar i urfolksrättigheter. Och om du visar att vår urfolksting har beslutat så och så, de bara skrattar åt det och låtsas som att det inte fanns. Fast vi har rättigheter och de tas inte tillvara. Så det här, det är det jag ville påpeka. Att här finns levande, väldigt viktigt återbyggnadsprojekt. Och ifall vi samarbetar så kan det bli stort för hela världen. Nej, men vi ska ju, absolut. Vi kommer ju inte gräva mycket. Vi är ju klara i stort sett nu. Precis. Så att vi tar inte upp något mera. Men inte bara det, sprid ordet. Att här ska vi hålla... domarringar. Ja. Men nu har vi någon slags kanal. Ja. Vi måste etablera kanalen först. Precis. Då är det mycket möjligt att vi hinner bort härifrån innan vi hinner göra någonting som händer. Vi har ju planerat på att komma tillbaka till nästa gång. Och vi har ju eran hemsida nu, för då kan vi kontakta er och kolla. Ja, vi har tid, vi har möjligheter, vi har kanske visioner till det. Och då handlar det ju om olika användande. Så det här är coolt. Kommunen är ju intresserad av jag menar det också. Eran del. Ja, det är lite svårt. Ja. Vi vill ju bygga kapellet, men det är ju svårt för oss. Inte här, utan där på ängen utanför. Det finns en äng. Där de ville ha de ville ha där migrantmoduler
Och vi kom in och sa att nej, där ska vi bygga kapellet. Mm. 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 Men ingen har kommit och hjälpt till att bygga den. Och vi har inte ett öre egentligen. Det är förskräckligt. Det är helt förskräckligt. Men ni ska veta ifall ni har stora olösbara problem. Det borde hålla egen urfolksting och börja sprida det. Ja, och protokollera det och kontakta oss och det måste växa. Men tack så jättemycket. Ja, tack, men alltså, ett spännande möte. Jag tycker vi tar kontakt med er, för då har vi er hemsida. Det är många involverade. Ja, bara vi får någon länk så får vi se. Det är alltid bra att prata. Ja. Oavsett om man har olika ingångar. Mattisen heter jag. Mm. Fantastiskt. Kan må gudarna vara med oss. Tillsammans. Och låt det bli så. Ja, precis. Tack. Hej, hej. Tack. Hello, thanks so much for your fabulous, I heard, didn't hear much about, must have been fabulous time you had here. Yeah. Such a wise people. Hmm. I just wondered if I could take your contact somehow. Are you a researcher or what? Yeah, I am. Are you from where? I'm from the US originally. Oh gosh, that's yes. Very exciting. Yeah, I haven't been here that long. Yeah, so... But most of the indigenous live on uranium mines. sort of. Yes. Yeah. What is your name? Damien. D-A-M-I-E-N. I-E-N. A-A. Maybe you better write sure. It. Sure. Oops. There. There we go. Yeah. Yeah. And then? Okay. Ah, yes. Oops, no, that's not right. Okay, my name again. There we go. Oh, come on. There. Okay. Yeah. And how do I reach you? I can give you my email address. Yeah? Sure. Sure. So... So... And then you okay. Write it, yeah? Right. Can you see it? Oh wait, you won't be able to find... Oh, I yeah, did! Yeah, there. Okay. Okay. Fabulous, thanks so much. No worries. Have a nice day. You too. Bye. Do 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 do.